tol 06 är matte 1b och tol 08 är matte 1a. Vad betyder minus eller negativ 1500 kronor på ett bankkonto? Den här är inte bra. Om ni har fått den här negativ 1500 på ett konto, det innebär att ni har tagit ut mer pengar än den som ni har på ett konto. Det kan hända att ni har handlat för mycket till exempel i slutet av månaden, så har ni negativ då. Det betyder att det kan vara om er konto har inte den möjligheten att få låna lite pengar ibland. Så det här betyder att det blir jättedyr lån från er sida. Så undvik den här. Ser ni negativ 1500 i ditt konto, så betyder att du har lånat så mycket pengar från banken. Och ja, du får betala den. Plus ränta, och då räntorna är alldeles för dyra och sådana bankkonto, från bankkonto. Så undvik dem.